del 13, vecka 14 av det här mot 300 marklyftsprojektet. Det var lite knackigt, men det börjar få lite momentum nu igen. Den här veckan så han är med och tränar enligt plan, 3 pass i veckan. Första passet filmar jag men har inget material från det. Det gjorde jag i alla fall. Det var att jag körde 4 cm lägre boxböjar än vanligt. Körde några 8 där på 120 kilo tror jag. Sen var det djupa mark. Oj, förlåt. Djupa mark på 4 cm platå. Så inte jättedjupa men i alla fall så de är djupare än vanliga mark. Och då körde du 8 på mellan 120-170 kilo. Och lite komplettering från sen på torsdagen så åkte jag och Filip till Nordic Fighter. Nordic Fighter är ett företag som gör säljer tränings- och kampsportsutrustning. Och som de ligger här i krokarna. Så vi åkte dit och tränade lite för de har satt upp all sin liksom all utrustning som de säljer. De har ställt upp på en del, eller nästan allt i alla fall, i gymrelaterad utrustning. Så vi åkte dit och tränade, det var jättekul. Det finns en hel video om det som man kan länka sig till här nedanför, eller så kommer det en länk till dig i slutet av videon för man vill se hur det såg ut och det var. Men och sen då i slutet på veckan så maxade vi från djupa mark. Och ifall vi tar torsdagen då, vanligt speedpass, tittar vi lite på det. Så har vi 140 kilo stångvikt bälte här så vi går lite tuffare än vanligt. Och sen banden där det är ganska mycket botten, toppen, nästan 200 kilo i toppen. Körde 6 treer, så 6 set treer på den här vikten. Så betydligt tyngre än vi brukar med bälte. Vi testade, de hade sådana lite monolift krokar. Så det var betydligt lättare att köra. Så vi ville testa det lite fullt ut med lite mer vikt och så. Det var väldigt härligt. Men vill man se mer om det så kan man titta på den videon vi besöker där. Speedmarken körde vi först. 4 singlar på 140 kilo. Det står där plus i toppen där var det. Men alltså de där banden, de gav vågen sluta vid 35. Så 35 gånger 2 är 70. Men jag tror det är alltså minst i alla fall 100 kilo i toppen med band. Så det här då ska vara 260 då i utlåsningen. Varför jag kan låsa ut 260 eller 260 mitt max. Därför man har momentum med sig från botten. Så där var det speedpasset då. Vill man se mer om det som sagt så kan man kolla på länken när vi besöker Nordic Fight. Det är ganska kul också att se all utrustning som finns där. Länk finns nedanför eller i slutet på videon. Sen var det då de här djupa marken som vi har hypat upp här under veckan. I alla fall väldigt internt sett hypat upp. Det var ju så att snygg Ricky drog då från en hela 12 cm platå. 12 cm som är väldigt mycket i alla sammanhang. Drog 227,5 kilo. Mitt PB i djupa mark är från 8 cm. Det är ju bara, vad heter det, 2/3 av den längden som drog 2,30 utan bälte då. Ricky fuskar ju. Sen vet jag inte, Ricky kanske är i ett sånt läge och hans rygg är så pass kritisk. Så att han måste ha bälte om han ska utmana, det vet jag inte. Men hur som helst så är det ju fegt. Så målet var att försöka slå det. Tanken var först att köra från 8 cm. Det var ordinarie plan, men jag tänkte att 2,27 från den höjden, det kan nog bli tufft. Det var det ju inte, bevisligen. Men gick på det i alla fall. Och jag och Filip gick upp då. Filip körde från 8 cm som var enligt plan. Och jag körde på 12 cm. För vi tittar på det. Och det blir här. Det var här 8 cm av Filip. Det är 210 kilo på stången. Det var knöligt. Jag kommer inte i bra position. Tittar man på Filip ser ut att komma i hyfsad position där trots. Men jag kommer inte. Stången är så pass högt när jag ska dra. Så jag får inte den så nära fötterna som jag vill. Jag tror det var 12,2-12,3 cm platå. Jag tog några andra mattor först som var lite tjockare. Då var det 13 cm. Då hamnade stången framme vid tårna. Men då var det, så jag fick leta på lite tunnare mattor och ställa mig på. Så fick jag ungefär det 12,2 eller något. Drar här. Här ser man också akta ryggen vinkeln hela tiden. För det är något som jag kände var svårt här att akta ryggen. 230 kilo. Filip här har då 2 gummimattor han står på. Och det där är också som i Filips fall. Det där är väl strax över 8 cm egentligen. Vi garderar oss hellre. Så 230 kilo där. Och så ska jag på här. Och det här är ju då tangerat mitt PB på en sån där gummimatta mindre. Och jag slår även och triumferar här i så fall jag drar här över då snygg Ricky.
Och så hade jag dragit här, då hade jag varit nöjd med dagen. Men baserat på 2.10 kändes, så kändes det som att det var inga större problem. Annat än att ta sig ner till stången. Och där drar jag den. Och känner att det finns lite till. Så vi ska på, jag ska ge mig på lite tyngre ut Filip då. 240 kilo här för Filip. Och Filip är väl ganska jämna i marken. Han är väl kanske steget före nu till och med. 240, inga problem för han där. Och här ska jag då på 200 för samma vikt fast från 4 cm högre upp. Och det här är ju... Jag är egentligen för orörlig för att dra från den här. Jag kommer inte ner i en förlagd position. Tack och lov så... Jag rekommenderar ju inte att folk ska stå med liksom den där startpositionen jag har. Jag vet att det av någon mirakulös anledning kan lyfta så. Utan att det straffar sig. Det har i alla fall varit så under många, många år. Men jag gör vad jag kan egentligen för att sträva upp och trycka emot och låsa ut ryggen så rakt jag kan. Här är Filip på 250 kilo. Som då hoppas ni inte ta tå. Och det här är, när Filip och jag börjar träna, jag tror att tittar man på del 1 eller del 2, så drar vi från 8 cm och då drar Filip 2.20 och missar 2.30. Så han har ju verkligen gått upp i den här. Jag drar 2.30 den videon och här då 245, men då stod jag på en gummimatta lägre. Så det, ja, då stod jag på 8 cm, här är 12 och här drar jag 2.45. Här ser man då min höft. Jag är svag i gluteus i markluft. Det vet jag, men det blir väldigt påtagligt här när jag drar loss det från backen så lätt med hjälp av baksida lår. Och sen rumpan ska låsa ut det, då blir det tungt för mig. Så där kommer mycket fokus ligga. Filip på 2.55. Lite samma besvär där. Han låser ut 2.55. Och sen körde vi lite reps av 3er, plocka av, ligga någonstans mellan 70-80% därefter. 70-80% av vad vi drog och så försöker vi köra 3er så tekniskt propert vi kan. Och som i mitt fall, jag tänkte först att jag inte köra liksom från den här höjden för jag kommer inte in i position. Men jag gjorde så gott jag kunde. För varje lyft så känns det som att jag kom bättre och bättre i position i alla fall. Men som sagt, Filip då, han drog PB i den här övningen med 35 kilo. Ja då, det var ju då 15 kilo för mig, men då är ju det från en högre höjd den här gången, så det är ju bättre än 15 kilo egentligen. Men på så vis, vi började ju med, det här var den första max effort övning vi körde, vi maxade i boxböj och i pausmark första träningspasset, bara lite på latch och sådär, men första max effort passet på den här resan, om vi ska säga så, det var ju djupa mark från 8 cm. Så från den starten då så har det ju gått väldigt bra. Och som Filip, som är lättast att mäta på rakt av då, som körde den varianten då, det är 35 kilo upp för honom. Nu drog ju han bara 2.65 tror jag det vart på DM. Missade på 2.70, men jag tror att han kommer ju kunna dra betydligt mer här inom en väldigt, väldigt snart framtid när vi faktiskt ska tävla i marklyft på KM. Men det kan jag informera lite mer om framöver sen. Men det är ju statsträffaren Martin då, en annan vän i Värmland. Skulle också ge sig på då det här med djupa mark och dra från 12 cm för att fightas med mig och Ricky. Han drog 235 kilo från 12 cm platå. Sen var det tvärmiss på 245. Inte ens nära. Inte ens nästan nära. Det var bara pinsamt. Skammen var hög och förlåtelsen existerade inte. Så han missade det. Landade på 235. Och bälte hade han ju då, ska man ju tillägga. Vi ska inte heller glömma Johan Preiders som är en del i den här gången också. Men den som av oss nämnda i den här videon som drog mest av alla i marken. Nu var inte jag med på DM för jag har ingen heder alls i kroppen. Men Johan drog 280 kilo på DM. Drog, som vi tittar här då, 240 kilo och missade på 250 därefter. Men Johan har det här. Han kommer fort upp. Sen vid knäna så har han jätteproblem. Så bara han är villig på att träna den biten så drar han 300 väldigt, väldigt snart. För som tittar man på Johan då som drog 240 från 8 cm platå. Och jag drar 245 från 12 cm. Sen missar Johan chanslöst två gånger på 250. Ja, men det är ju att jag slår ju honom i den övningen. Ganska tydligt.
Men jag drar ju inte 280 mark. Så de här djupa marklyften, det är nog ingenting jag behöver fortsätta. Jag har ju lagt fokus sen jag och Filip började. Lagt mycket fokus på dem på tisdagspassen att vi har kört. Och även vissa söndagspass efter max effort övningar i böj. Men som det verkar nu, du har 240 utan bälte från 12 cm platå. Sen en PB 260 mark med bälte från marken. Nu tror jag att det är högre, för det var en väldigt dålig dag när jag drog 260. Men proportionerligt om man jämför med då Johan till exempel. Så där skiljer det 40 kilo mellan hans 8 cm PB och riktiga. Medan i mitt fall just nu är det 15 kilo. Då är det från 12 cm. Så jag behöver inte lägga så mycket mer fokus där, uppenbarligen. Utan jag behöver jobba lite. Jag behöver få en lite mer lite starkare luft och lite starkare rygg även. Och Johan behöver jobba lite mer på att få med sig höften primärt då. Men det är väl det för den här gången. Nu hade vi ingen tävling, men ja, det kommer nästa gång. Det här var lite ambitiösare videon tidigare. Så jag hoppas att den här har haft ett högre underhållsvärde. Och sen också som sagt var ju vi Nordic Fighter. Och är det så att man vill se det här Nordic Fighter-klippet, så kolla här. Det var jättekul att vara där, jättekul. Det är lite om sakerna vi använder oss av att träna med också. Finns lite mer info om det ifall man är intresserad. Och kommentera jättegärna ifall på den videon ifall det är kul och intressant och ni vill se mer sådana grejer. Så tack så för den här gången.